Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn Emilansius och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny vlogg där vi dokumenterar våran dag. Nu är vi i nutid alltså, men det vi har spelat in det är för ungefär 2 månader sedan. Det tar lite tid för mig att få ut de här vloggarna. Jag tycker det är lite jobbigt ibland att vara privat och visa grejer och sånt där, så att jag suger som på den tabletten lite för länge innan jag släpper ut den. Vad sa jag, suger på tabletten tills jag släpper ut den där? Jag har haft det lite så här, jag vet inte hur jag ska förklara, men lite, jag är lite allmänt trött, inte på topp kan man säga. Jag har haft, alla har skitdagar ibland och det är okej. Men jag har haft lite väl många skitdagar på sistone tycker jag, men det går bra. Sånt går över, sånt är livet. Och det ni ska få se nu, det är inga skitdagar alls, utan det är underbara dagar som spenderas med min fantastiska familj. Det börjar med att jag överraskar Josefin. Okej, Jussan, du vet inte ska få en överraskning. Ja. Vet inte vad det är? Nej. Är du nervös? Nej, jag vet inte vad det handlar om. Så det vi ska göra är... Jag tror det är bättre om jag spelar en låt. Tror inte nu att jag ska spela någon seriös låt här. Don't wanna close my eyes. Jag ska spela den så bra jag kan. Och kanske ge den här låten dig en ledtråd till vad det är. Ja. Om kaunina musta la carria la mutamiena soy de soy de sana. I slutet av den här videon lovar jag att spela den här klockrent. Med bra finska och allting. Varför säger jag sånt där? Nu kommer jag måste göra det. Ett löfte är ett löfte. Det är bara att hålla. Oh. Om jag kunde slå Emil för några veckor sedan hade jag gjort det. Ja. Vi ska till Finland. Nej, när då? Imorgon om du vill. Imorgon? Oh, nice. Om kan ni namn istället. Är det bara du och jag eller är det barnen också? Ja, det är barnen också. Okej, okay. Vad kul. Jag måste ta fram ett malakord. Det är barnen också. Nej. Barnen följer med. Ja. Jag är nervös ska sägas. För jag vet inte hur det här kommer gå. Men jag har tittat på ett hotell där man får ett eget hus. Om ett litet hus, du vet, med kök och ett eget sovrum. Och en... Ja, nej, en bastu. Ja, mysigt. Spela låten igen. Det är en episk låt. Den där låten kan jag berätta om någon gång. Jag berättade den för Martin Björk när jag satt i hans bil. Men han har säkert klippt bort det. Det skulle fasen vara att prata om andra världskriget. Eller första världskriget. Nej, det jag har inte så många kompisar. Det är inget partytrick. Jag lovar det. Det är lite fun fact. Spela Säck i Järven Polka. Men bastar du ihop med mamma och pappa? Emil, du berättar för alla. Typ 30 gånger. Okay. Och du vet inte ens var så finnen? Nej. Oulu, Uleåborg. Oh, nice. 200 000 invånare. Oh, vet du vad kan jag då? Åka förbi Ikea. Det står inte på schemat, vi har tajt schema i sin. Vi får se. Oh, vad kul, vi ska till Suomi igen. Är du glad? Jag är glad. Det blir kul. Det blir skitbra. Då drar vi till Finland. Vi drar. Jävlar, vilka gans. Varför ser de alltid så stora ut i kameran? De är inte så stora. Klipp till dagen efter när vi åker till Suomi. Det är ett par dagar till morgon nu för att alltid om jag åker någonstans så är det stressigt. Vänta, så är det vi eller du? Vi? Jag är inte på dåligt humör. Just det, dina saker ganska taskiga så. Jag har inte varit taskig alls. Då var du arg. Jag har inte varit taskig alls. Nej, okej. Okay. Vi ska till Uleåborg. Jag vet inte om jag visar på en karta vart det ligger och vart vi bor. Men vi ska som köra in. Jag kommer att uppdatera om intressanta grejer om Finland och Uleåborg. Det är ingen som hoppas att jag kommer komma ihåg det. Alla bara, nej du är lugnt, du behöver inte göra det. Det är intressant. Min morfar är från Uleåborg. Så jag har ju rötter i Uleåborg. Vilket är ju härligt. Det börjar balla ur lite här. Så vi ska stanna i en p-ficka och ge dem en flaska. Oj, vad händer? Jag har lite av en tvångstanke att jag måste sträcka ut mina ben alltid innan jag ska köra bil. Det är så här. Bilen höll på att träffa mig i benen känns. Vi rullar på här. Vi har kört igenom Kalix. Det har varit ett väldigt fult hus tyvärr. Det får man tycka. Nu är vi i Haparanda. Staden som gränsar till Finlands Tornio. De har en Ikea här. Och jag har fruktat frågan som nu dök upp. Att du vill stanna där sen. Så här är det. Vi behöver köpa en babyvakt. Och det finns på Ikea. Vi har inte haft någon innan. Vi ville ha en Teresan. Så det är därför vi stannar. Försök inte säga att jag försöker göra till att vi ska bli Ikea. Jag vet vad du gör. Alltså Jossan, du
skärma mig. Nu säger hon att jag sa bara, ska vi bara springa in nu? Så vi bara, nej men jag tycker vi tar fram vagnen. Det är skit. Jag blir skärmad. Ja men det är skit, hon vill bära dem. Jag vill bara åka till Finland, så mässa, ärvedolla. Alltså, nu är vi på Ikea. Emil låtsas som att han inte ens vill åka hit. Jag låtsas inte alls. När har jag någonsin velat åka till Ikea i hela mitt liv? Men vi behöver jag gillar Ikea. Och det här säger jag mest för att jag vill bli sponsrad av dem. Men, nej men, jag gillar Ikea. Och det är jag som bra... borde bli sponsrad av Ikea. Ja, det är sant. Du fick som du vill. Nej men, sluta. Försök inte leka ett offer. Liv är på andra sidan, älskling. Vi har bytt plats på dem till mitt försvar. Hej gubben! Onkaonina muistala. What the fuck? Och så gör vi så här. Så att, varför är det här så hårt? Nej. Nu ska du på Ikea. Kul va? Not. Jag tror du ska försöka läsa det på finska. Emil. Tror vi att mamma bara kommer handla en babymonitor? Nej, inte ens lille tror du. Coming three. Nej, det kommer tre. Hej då Leo. Thank you. Nu har vi varit på Ikea, det blev lite små grejer, men ganska snabbt ska jag ge det. Till och med jag köpte lite grejer till kontoret. Står du på Ikea i Haparanda kan du typ slänga en sten i skallen på någon som bor i Finland. Jag uppmuntrar ingen att göra det, men så nära är det. Tervetulla Suomeen! Nu är vi i Finland. Det är så häftigt, nu är vi ett helt annat land. Jag är otroligt intresserad av finsk kultur, även om jag inte kan överdrivet mycket om det. Hela världen som var... Oh shit, vilket roadkill. Såg du det där? Nej. Alltså det var typ en överkörd gazell. Jag hoppade till av roadkillet, så brutalt var det. Det brukar jag inte göra. Replay på den. Nu är vi framme i... Fan. Nu är vi framme i Uleåborg. Nu flaxar jag lite hårt här, men vi ska upp till Panorama Floor. Vilken seriemördarkorridor dock. Den var lång. Välkomna. Tack. Det första jag ser som jag gillar otroligt mycket, ungar, det ska ni lära er när ni är det som är pappa. Pappa vill ha spritkyl. En vinkyl. Nej, en, vad heter det? Minikyl. En minikyl. Som var på andra sidan här i Finland, eller vad? Så. Oj, oj, oj. Karro. Finsk öl. Nej, men Leo, ingen karro för dig. Inte än. Om 10 år. 10? Det ser inte ut som att det är något gap här emellan. Kolla. Åh, gud vad skönt. Ingen som kommer falla ner och dö ikväll. Jävlar vilken utsikt det var. Mm. Nej, kolla vad gud, det var viktigt ihop och rullat den ut en handduk. Nu känns det som att vi flexar jättehårt här, men mitt krav var att jag ville ha bastu på rummet, för jag vet hur mycket du älskar att basta. Och här i Finland finns ju bastu så här överallt, men vi kommer inte kunna ta med oss de här små och basta på en offentlig bastu, det går ju inte. Så vi måste ha en i rummet. Då blir det lite lyxigare i den här. Då blir det, ja, så blir det. Skitsamma. Åh, wow. Fasen vad snyggt med bastun så här. Lite snuskigt om jag får säga det själv. Att man kan se in när någon sitter och bastar här och snuskar sig. Bra start, Uleåborg. Alltså, vad är det med fokuset? Jag blir så jävla irriterad. Vi har tillgång till en lounge här. Åh, det finns ju pojko. Morokojko. Hej. Det är den första utlandsresan, förstår ni det? Ni har aldrig varit utanför Sverige. Ni är i Suomi nu. Vackra hus. Kolla så vackert blått hus. En fun fact är att Finland har den renaste luften i hela världen. Bäst luftkvalitet i hela världen har det här landet. Jag tror att Sverige är på en andra plats. Och det kan ju mest troligt ha att göra med att Finland också har mest skog procentuellt. Vilket bidrar till bra luft. Känner du vilka djupa fina andetag vi kan ta? Det var en buss som körde förbi just. Ska du ta den med mest spice? Japp. Yep. Kommer få upptaget på toan ikväll. Hej. Inget, babyet. Jag vill be mig i matinna. Torsdag till söndag. Vi lär henne finska före svenska. Åh, kirku katto. Det var här som morfar gick till skolan, sa han. Ska du ta dina första steg? I Suomi. Idag.
Jo, just det, ja, precis. Pimi Bebmatinet, torsdag till söndag. Hon bara, Var det något som var otydligt? Vad säger pappa? Bebmatinna. Vad är problemet? Torsdag till söndag. Ja, Lins. Passar vi in i Finland? Ja. Det känns att vi gör det hemma här. Jag och Lille flyttar hit. Lille vinkar. Greppet med handen. Det går att vara vilse i en stor finsk stad. Majsan är på gång. Oj. Det händer även de bästa. Vinden blåser olyckligt mot oss. Ja, men okej. Ja. Okej. Här vill man inte bli döpt. Bli döpt? En kallsuta. Sim. Det är inte vackert. Du är inte i Willy Wonkas chokladfabrik. Det är inte choklad, det är bajs. Jag tror aldrig jag har varit på en plats som har så mycket elskotrar som Uleåborg. Alltså det är helt sjukt. Kolla. Och så här är det överallt. Alltså det är helt galet. Ja men för helvete. Nu har Jean-Pierre parkerat båten helt fel. Han har satt fendersarna på fel sida också va. But my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with it. Den såg spännande ut. Mm. Något jag gillar så är det pico de gallo. Mexikos nationalrätt, om ni tvistar det. För att färgerna symboliserar dens flagga. Vi är på en väldigt finsk restaurang. Jag ska testa väldigt finsk mat. En soppa med blod, typ. Blodpudding. Mm. Du är inte så taggad. Du vill ha typ McDonald's. Jag har redan vetat på McDonald's. Jag är inte sugen på det. Ja, men nu är vi i Finland. Vi måste testa. Okej, så det här ser ut som renskal. Väldigt gott. Extremt gott. Hur det smakar? Lite spännande. Aldrig. Alltså det var inte min typ av soppa faktiskt. Nej men. Det är hans nya grej som Anders har lärt han. Klappa händerna. Bra! Vi kan klappa den. Så. Klappa händerna. Bra, gumman! Vad är det som kommer post i år, Lili? Jag menar, tänk diskobana nu så nu. Börjar jag få en stressig. Vad skakigt det blev. Han är redo. Fan, alltid i träd, alltså det var ett bra kast. Det var riktigt vackert kanske. Alltså jag kan inte låta bli att träffa träd. För fan, det var det sämst jag gjort. Det var väl skitbra. Det där var kul, men jag sög. Träffade varenda träd på hela banan. Men nu ska vi på Leos Lekland och svettas ännu mer. Mm, det blir kul. Det är första gången för barnen. Ja, det är nice att inviga här. Och, ja, kul. Nu ska du på Leos Lekema. Vi matchar alla vita tröjor på oss. Vad käck. De är lite såhär, de vet som inte vad de ska göra än. Watch out! Leos första rutschkana. Det är som small där på mitt bäckenben. Den här rutschkanan är så jävla brant. Jag vet inte om jag ens själv vill åka. Kolla så brant den är. Alltså kolla rutschkanan, den går rakt ner. Alltså kolla på den. Jag tänker att Leo, fixar vi det där? Bara att gå upp känns ju så. Eller ska du åka med han på riktigt? Ja, vadå? Oh shit!
Nej, alltså den är för brant. Ja, alltså du får åka den själv först. Men gud, alltså du måste vara försiktig. Nej, men den är för brant. Men alltså den är för brant. Jag tror den är för brant. Jag ska... Nej, den är för brant. Nej, den är för brant. Den är för brant. Jag tror den är för brant. De är brant. Abort, missa. Alltså det var så brant, alltså. Alltså det går rakt ner. Nej, jag testar åka själv. Ja, gör det. Leo, vi följer med. Älskling, kolla ner. Kolla så brant det här är. Det är så brant. Det kittlas. Du måste testa den där. Nej. Jo. Nej. Kolla. Jag fick ont i nacken. Ja, då kändes jag verkligen betryggande att åka den. Nej, jag vågar typ inte. Tur inte du och jag åkte, Leo. Ja, det var väldigt tur. Wow, Leo! Ah, vilken skidbarn. Wow! Wow! Alltså, du är inte klar. Gumma, du är så duktig. Du kommer äta dig! Du kommer äta dig! Hej! Didi! Nu fanns det en bilkö här. Man märker verkligen att det är en stor stad. Det är sjukt mycket folk här nu. Och kör. Pappa! Ny dag, nya möjligheter. Vi ska till ett nytt lekland. Och inte för att barnen vill, utan för att Emil vill. Emil det är så jävla kul. Och så tyckte jag det var så kul att se barnens glädje. Mm. Alltså det var så hjärtvärmande. Mm. Så då kände jag, vi drar på ett till, vi tröttar ut dem lite, kan de sova sen och så kan vi gå på museum. Finländarna har 5 år i rad utsetts till världens lyckligaste folk och land. De är lyckligast här i hela världen. Men jag är rätt lycklig när jag är här. I don't want to fall asleep, cause I miss you, baby. Ja. När då? Nu eller? Ja, nu har de blinkat. Jag dör ju. Nu kan du ju höra. Ja. De blinkade ju. Oj! Vi har hittat en ny dödsrutschkana. Och den här, den är lite mindre. Typ hälften så liten, men den kittlades ändå i pungen. Magen. Jag och Leo ska åka dödens rutschkana. Inte kul, eller? Han får inte imponera dig. Han åker skitfort. Ska jag och Lily åka dödens rutschkana? Jag tror du filmar lite snett. Men jag vet inte. Jo, nu gör jag det. Men... Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Hello. Kom igen mamma. Dödens rutschkana. Bara 20% chans överlevnad. Leo försöker rädda sin mamma. Mamma har bestämt sig. Hur kittlas det? Ja. Åh, skul. Tänk den andra var ju dubbelt så hög. Mamma ska åka. Mamma har fått blodad tand. Ska åka. Skit i barnen. Leo är på rymmen igen. Vi är inte tillräckligt roliga. Den här vloggen kommer bara handla om att vi är på olika lekland. Ja. Här är du smiten. Bye, have a good time. Mel är igång igen här. Jo, men hörni, det var den videon. Nu ska jag alldeles strax sjunga på finska som utlovat. Jag har tagit stor hjälp av min morfar som kan finska. Men jag vill göra allt det jag kan för att göra mina finska prenumeranter stolta. Jag vill bara säga tusen tack för att ni tittade på den här videon. Tycker ni om såna här vloggar där vi dokumenterar våra dagar, så glöm för tusen rätt att lämna en liten like och en kommentar innan ni drar vidare här på YouTube. Nu ska ni bara få luta er tillbaka. Ta ett djupt andetag, känn lugnet. För nu ska ni få höra en fantastisk låt skriven av Esko Toivonen. Den heter Säkki Järven Polka.
och den är framförd av en icke-finländsktalande man vid namn Emil Ansius. On kaunilla muistella Karjalan maa, mutta vieläkin syömistä soinatta. Kun soittajan sormista kuulassa Säkkijärven polka. Kiitos.